De är 90-talets mest uppmärksammade komikergrupp. Från att ha gjort tv-komediserier har de nu övergått till att göra 4 filmer för tv. Den här gången handlar det om tunga ämnen som döden, ensamhet, att göra någon illa och manlig vänskap. Killgänget är ju ett, eller har blivit, ett slags, vad ska jag säga, ett verktyg, ett forum för att genomföra vissa idéer som man själv inte skulle våga, orka eller kunna genomföra själv. Tycker jag. Det är väldigt sant. Men tillsammans, jag menar, Jonas är bra på vissa grejer och Anders på andra, och så att man använder sig av varandras. Och då kan man få till det där, vilket är... Så då har man liksom min nytta på att liksom, nej, det där är min roll, eller nej, det där är... Det var jag som kom på det där skämtet, eller det var det så. Det är ointressant då. Och det är faktiskt sant. Det är ingenting vi säger. Fast vi skriver så många bra roller så att man känner, åh, det där vill jag spela. Och det, ja, man kan ju känna att, åh, det där hade jag också velat. Jo, så kan man känna. Nu är det så att Killinggänget har gjort filmer. Valt att göra filmer istället för tv-serie. Varför? Det hade ju också en motreaktion mot en tidigare reaktion. Och då var det väl naturligt när vi har då sketchstaplat i 2 tv-serier så att det kändes... Reaktionen mot det var väl att vi skulle verkligen... Man kände som att det skulle vara jävligt kul att kunna göra en historia. Våga lita på historien. Är ni cineaster allihopa? Jag är dokumentärvetare, jag älskar dokumentärer. Tittar på film i alla former. Jag läser ju aldrig böcker nästan, till exempel. Men det har ju vad man håller, alltså kanske lite så. Jag gillar dokumentärer för att det är riktiga människor. Och från dem hittar man ju, jag vet, Johan, samma sak, tittar mycket på karaktärsdrag. Jag menar, som att man hittar, som skådis, användbara karaktärsdrag. Jag tycker jag är i mina bästa år nu. Jag har ju respektabelt yrke och fint hem och 2 bilar och 3 syskon. Men visst fan gillar vi film, och man går ju, man jagar hela tiden den här, vilken jävla bra film det här var. Så det går vi, går man och gör. Men vi går väldigt lite på ungersk dockfilm och sån här urga. Vi skäms inte över att vi tycker om när det står Touchstone Pictures Presents i början. Det är Hollywood. Om det svänger. Vi kan nämna att romantiska komedier är något ni gillar. Vad är det ni gillar i romantiska komedier? De här som är riktigt bra, som då är, ja, de senare, de mest kända är väl Harry & Sally och de här. Välskrivet. Det är så våldsamt välskrivet och välspelat, och dramaturgin är så självklar, ändå gråter man. Det finns någonting med amerikanska romantiska komedier, fast romantiseras deras egen hemstad så oerhört hårt. Och man köper det för att New York-borna har själva en sån romantisk syn på sin stad. Och den är väldigt svår att överföra till Stockholm, och det sällan det görs. Och jag hoppas och tror att Ben och Gunnar i viss mån innehåller en hel del. Adam och Eva hade någon... Ja, men absolut. Och det är en av de få. Ja. De 5 bästa filmerna. Jag gillar Casablanca bäst. Va? Det är faktiskt en av mina favoritfilmer också. Vad kul! Vad är favoritscen? Slutet. Jag tycker så ädligt av Bogart att offra kärleken för den goda saken. Alla har någon slags godhet i sig, och det är väl därför som Casablanca fortfarande är så populär. För människor gillar när man talar till det goda i dem. Nej. Nej. Casablanca handlar om någonting helt annat. Friendship. This is the beginning of a beautiful friendship. Friendship. Så du menar att han föredrar vänskap framför kärlek? Ja, manlig vänskap. Vi pratade jättemycket om det här med Ben och Gunnar. Med den krisen man skulle ha. När vi nu är män i 30-årsåldern. Om man skulle träffa en kompis. Jag har haft en sån grej med en snubbe. Som jag lärde känna. Och... Så tänkte jag ringa upp honom och fråga om man skulle gå på bio. Jag kände inte honom, men jag tänkte att han kom väldigt bra överens när jag träffade honom. Och det är jättesvårt. Ja, jag fattar. Men så går det när man börjar. Fattar inte du vad du menar? Det handlar väl om vad man lägger i det liksom. Vad jo, man men har. Vad fan, men... när gör man det? Ringer man någon som man inte har en arbetsrelation? Ja, jag kan ringa någon jag inte känner. Om jag vill spela tennis. Men då är det ju tennis. Ja, det är det jag säger. Ja, om man då inte bio. Har...
Ja, men du har inte, det är det som är grejen. 90% av alla kompisar man får, 99% av alla kompisar man får är genom familj, genom gamla vänner eller jobbet oftast då. Eller om man har en hobby. Eller man har en hobby. Du frågade förut vad det var som var skillnad mot det vi har gjort tidigare, och det är en av skillnaden tycker jag, att just i det fallet Ben och Gunnar att spela den historien och inte spåra ur. Visa in honom. Kasten? Ja. Och vem ska jag träffa nu? KG Forsberg, dokumentärfilmaren. Han undrar vad du tycker om hans filmidéer. Och vad tycker jag? Vi har inga resurser och han ska omplaceras. Det fanns en glädje också till att vi döpte hela den här sviten till en liten film. Det är mycket för att en del av de här dokumentärfilmerna sliter som satan när de gör det här och sitter på Kocksgatan i någon källare i 2 år och klipper ihop VS-kopier på barn som springer och sådär. Så det är eldtorn i 5 år. Ja, och brinner för det här och sen ska de presentera och ska de döpa det. Ja, det är en liten film sådär som bias. Så ska de liksom ta bort all den där spänningen i och det är ju vad roligt. Det som har hänt nu då, att ni säger att ni vänder er lite mer inåt. Jag börjar gråta lite när jag tittar på Ben och Gunnar. Det är en annan ton i det här. Kan man säga utan att det är töntigt att Killinggänget har mognat? Ja, det kan man göra. Ja, ja. Det är väl på tiden, kanske. Grosshandlare. Fick till en pös. Det är exakt som något i Magnetisörens femte vinter. Det är det här. Precis, med fingrarna inför hängslen av det.